Ja, hej. Kalle Grip heter jag från LTU. Och det problem jag ska prata om här, det är ju det att stålindustrin har en massa CO2 som man gärna vill bli av med. Men att det är väldigt dyrt att bli av med det, därför att CO2-separation är dyr. Och det som gör den dyr, åtminstone när det gäller flytande separatorer, det är ju indunstning när det gäller andra metoder eller andra saker. Och då är det så att där har vi en forskargrupp på LTU som jobbar mycket med en teknik som kallas för joniska lösningar. Det är en form av smälta salter. Och de har den egenskapen att man kan avskilja den med mycket lägre energiåtgång. Och det skulle ju kunna göra den där ekonomisk. Och forskargruppen är ju ganska känd internationellt och de jobbar vidare. Och de har ju kommit fram med en hel del nya lösningar. Men det som är problemet är liksom då att man känner sig att vi är mogna nu. Man är mogen nu att kunna försöka komma ut och komma närmare en praktisk tillämpning på ett eller annat sätt. Så att då måste man ju börja tillämpa det på något praktiskt case. Och det har de väl kanske inte haft någon möjlighet att göra än. Och det som man då var intresserad av, det var om man kunde hitta något projekt där man kunde testa det där lite grann i praktiskt och mera bara för att se vad det kan finnas för frågor. Den ena är liksom att klyft teori och praktik här, till exempel så här, vi har en tabell där nere som visar de här energi från våra laboratorieförsök från CO2-separation med de här medlen och sen så till vänster och sen så med aminer till höger. Och där kan man ju se att det skiljer en faktor 5 så att säga. Men hur är det med det? Hur ser det ut om jag skulle installera det här i ett praktiskt verk? Blir det så eller blir det på ett annat sätt än något annat som går åt helsike? Eller, och hur passar det in i det stora klustret och så vidare? Och sen här visste jag inte vad jag skulle skriva, men det jag egentligen vill att det ska hända, om jag uttrycker det så, det är väl kanske att man kan hitta något sätt att testa det här i praktiken, inte fysiskt, utan att man har ett samarbetsprojekt där man får liksom möjlighet att räkna in data, att man får tillbaka data om analyser på de gaser som man skulle ta ut ur och stofter, och så att vi kan sätta dem i våra labbförsök och se hur vi förstör vätskan. Tack.